Tjo, ey, står det till scen? Tjo, man. Är det bra, eller? Ja. Bästa. Ja. Kontrollrummet, är vi redo? Hej allihopa! Idag ska vi prata om catfishing. Jag heter Liban Avshi Mohammed, bara för att tillägga det. Ja. Men vad är catfish för dig? Catfish för mig, alltså det är, jag skulle säga det är när man ljuger. Man låtsas som man inte är någon. Alltså, kan tänka sig framförallt typ på internet. Typ. Okej. Har du något lite mer konkret exempel typ? Nej, men om man tänker till exempel, om man tänker Tinder. Och så har någon... Vänta, det är något fel på min mygga så jag måste gå och fixa den. Lite snabbt. Liban, vi måste fixa den där. Bästa. På Hemliden. Det där var inte Liban, det Nej. var Anna. Ja. En annan. Han skulle bara det köra är väl prank. homo. Nu kommer han. Sådär ja, rätt var rätt. Min mikrofon strulade, men nu funkar den. Eller hur? Jävla catfish-mannen alltså. Ja, det var... ja, det är därför! Nej, jag kan inte gärna ni ändrat programledare, förstår du? You got skinny och sånt. Förstår du? Alltså... Vi liknar varandra, eller? Nej, jag inte. Jo, jag tycker det. Samma Jo. panna liksom. Men var det en catfish? Det var en... Fast alltså... Ni var jo. Jo, det var en catfish. Men det var väl Han lekte en annan människa. han låtsades ju vara sa en dig. annan. Ja. Men vad är en catfish då? Det är en person som låtsas... Alltså som inte är sig själv. Men man, Ljuger man om måste vad? väl också typ så här försöka förföra någon för att det ska vara catfish. Men jag tycker bara det är någon som porträtterar sig själv som någon annan på internet. Yani, det här är real life, det här är inte internet, så det var inte en catfish. Men kan ålder vara catfish? Var alltså så här 19, nej ska jag är 20 eller så här, jag är 18, nej jag är 72. Alltså, Det är en gammal gubbe bara, han är 40 men han bara, men nej jag är 25. ja, gud ja. Ja, Ja. Ja, men då har han ju bilder på när han är 25 då, om inte han har någon annan. Så det är så här. då är ju... Då känns det bara som att han ljuger. Om du tror på det, då är man dum. Alltså. Varför är man dum? Va? För att i 2019, honestly, man kan inte bli catfishad utan om man tänker. Det är så här, om någon skriver till dig på Tinder, whatever, och ni skriver där en stund. Alltså, nummer 1, varför träffar du inte personen? Nummer 2, FaceTime finns, Skype finns, Snapchat. WhatsApp, Snap. Allt mitt försvar för jag som blivit catfishad. Kan jag bli Catfishad. Den här personen då, det var en kille. Han hade en bild på sig på så här på Tinder och så swipade vi och det var så här, ja, jag swipade på honom, han swipade på mig, vi började snacka. Och det var så här, han hade legit bilder. Alltså det var ju, jag kollade upp honom på Instagram. Jag började följa honom, han följde mig tillbaks. Skrev på Instagram och så skrev vi på Snapchat. Och så började jag skriva, men han skrev bara i chatten. Så jag bara, okej. Och så skickade han bild på sitt täcke. Bara täcket. Och typ ja, och så här halva ansiktet typ. Och jag bara okej. Och sen var det en annan kille som skrev till mig på Instagram på DM och bara tja, adda min snap. Jag bara okej, alltså, fine. Och sen så började den här killen snappa mig också. Och han skickar bild på samma täcke. Och jag bara Kan det vara en coincidence? och jag bara what the, jag bara catfish, what the fuck liksom. Och då så skriver jag till den här killen då, jag skrev till första bara alltså är du typ kompis med den här killen typ? Och han bara nej, jag måste berätta en sak. Jag såg dig på tvärbanan och jag blev så kär i dig och jag vågade inte vara mig själv. Så jag frågade min kompis om han kunde typ skriva till dig från sin Men fick du Tinder. Hur fick han din så här... Men han typ så här hittade mig på Tinder och så här och sen typ bara men jag vill så lära känna dig från scratch. Jag vill bara mysa med dig. Jag bara ursäkta. Hur länge skrev ni? Alltså innan du visste? Alltså det är kanske 2 veckor typ. Hur gammal var han? Men Det är ändå... okej, vänta. Jag ska, by the way, jag tror min kavaj eller min t-shirt är för ljus, säger de. Okej, jag tänkte nu snabbt att vi ska få kolla på lite bilder på mig. Så vi ska få se om jag är catfish eller inte. Lite bilder som jag tog här. Clearly face-tuned that picture. Det sitter ut som din näsa. Men det är inte catfish. Men det är alltså Det är fortfarande... jag ska ju det Om jag mer. hade den här bilden, om jag hade en typ datingapp-profil och hade den här bilden, skulle det vara catfish då? Fast ja, faktiskt. Alltså, det är ändå... När man ser en mer realistisk version av det, då det är okej. Men jag skulle Aj, då tror jag catfish. Om jag marknadsför mig själv med den här bilden. Men du förändrar ju ditt utseende. Du ser inte ut så i verkligheten. Så det är Inte inte jag, det. men Men man skulle känna igen han. Ja, man skulle ändå alltså. det. Men det är ändå lite så här Alltså jag vet inte, du ser förändringar. lite fransk ut med din Vi kör nästa bild. Men, Ja, det där är inte du. Är det inte? Hur vet du det? Wait, det är ditt ansikte. det är alltså... Jo, det är hans ansikte, det är annan kropp bara. Nej, där är Vem satt i annan kropp? Photoshop-skills alltså. Egentligen, vem har sett kroppen fixar till judge? Tatueringen, man skulle ha sett dem någon gång. Nummer 2, när var det sist du var på en sån här båt? Vad vet du om det? Men, You don't know my life. då kommer jag fråga folk som jag vet att du känner.
Var Liban på semestern? Nej. Tid, när, var, biljett alltså. Så är det catfish eller inte? Ja, det är catfish. Nej, det där är bara smooth filter på Snapchat. Alltså det är ju du. Man bara, okej, jag tänker så här, om vi alla har väl photoshopat på Instagram. Alltså liksom... Maybe you. Nej, men jag skulle säga, om man typ har någon finne kanske som man Facetune. Ja, Facetune. Alltså snälla. Det är så här. Du tycker inte att det här är inte catfish? Nej, det är ju fortfarande du. Men om folk bara såna där bilder, alltså nej. Men alltså samtidigt... Jenny, om folk bara, så här, folk som typ så här, har en Tinder-profil där de bara har bilder med Snapchat-filter. De är inte fett skämmigt. Bitch, are you a dog? Vet när folk ska hämta dem. Kaninkatt. What? Nej. Men det är inte catfish. För det är alltså, det är Men då ett filter. swipar Man kan inte se ut så. Nej. Men trust me, folk gör. Ja, men det är ju du. folk är desperata. Men liksom, inte man är smart. Alltså, som någon tidigare sa, så länge du kompletterar upp med bilder där man faktiskt ser hur du egentligen ser ut. Vi har en till bild som vi ska få kolla på här. Nej, var inte det den andra killen som var här innan? Man ser ju Men han, det var ju hans hår. Han hade ju flätor. Ja, det är sant. Och ögonen är också photoshoppade. Och det Jo, alltså det ser inte Där är ut bara som bild du. på en Ja, annan det ser ut som en rappare. Alltså. Det är Det är en han helt... som var här. Ja, Är det? här innan. Ja. Eller är inte Det jag? är inte du, för man ser Alltså ansiktet. det kanske är du, men photoshoppa till honom. Om jag använder den här bilden, skulle det vara catfish? Ja, skulle vara. absolut. Bästa. Det var alla bilder jag hade. Tack så jättemycket. Shoutout till mamma. Men jag har genuint en fråga. Om man inte photoshoppar sin kropp, men man liksom poserar så att man verkligen typ ser mer curvy ut än vad man är eller någonting. Är det catfish? Nej. Fast man får inte tro på allt man ser. Alltså, så här, om någon... Alltså, Men det är om någon jätteenkelt. står Alltså, så här, det är bara liksom att sätta Ja, sig så här så kommer jag se ut mycket mer kurvor än vad jag egentligen har. Jag skulle också säga som man måste vara källkritisk. Alltså, man måste bara, så här, bara för jag står och håller in min mage liksom, eller någonting sånt. Så det är fortfarande du. Ja. Men det är så här, om man så... Ja, visst, det är inte som jag kommer se ut så hela tiden. Men typ om du verkligen ska gå in i den där Facetune app, du hämtar resize and you focus on that, och verkligen dra ut den, förstår du? Sådana där saker, det där är lite catfish. Vad är din guide? Så hur blir man inte catfishad? Okej, den ska jag till man inte blir catfishad. Du börjar skriva med någon. Först, gemensamma följare, vilka finns? Kolla med din kompis. Känner du... Känner du... Det är också gemensamma vänner. Ja, det är också. På Facebook kan du ju se vem föräldrarna är, om det är legit. För alltså, det var så vi bastade en snubbe som hade catfishat en hel grupp på Facebook. Okay? Den här människan och jag hade skrivit skitlänge. Han hade skrivit jättemycket med alla i den här gruppen. Och liksom, han var typ bästa vän med vissa. Jag trodde de hade träffats, men han bodde i Göteborg, så jag tänker inte åka dit liksom. Men sen tar den här människan livet av sig. Alla blir devastated. Jag går till kyrkan, jag tänder ljus för människan, jag gråter. Tills vi bara kan skicka blommor till hans begravning. Vi försöker kontakta hans mamma, vi hittar inte vem är hans mamma. Vi försöker kontakta hans skola. Det finns ingen elev som heter så som går där. Ja, och då insåg vi, det var en annan tjej i gruppen som hade lurat oss allihopa. Och han dödade sin Han dödade sin karaktär. Hade någon träffat han? Nej, tydligen inte. Alltså, för det var så vissa som var verkligen så bästisar. Vad var det för slags grupp? Jag kopplar inte. Nej, men det var en grupp vars gemensamma intresse var Justin Bieber. Fast vi snackade alltid. Men egentligen, det bästa tycker jag personligen, Ska man det är bara att staka träffa personen personen. Man måste staka, folk som inte stakar. Om jag snackar med dig, första gången jag träffade jag kanske sa, oh my God, så vart på du? Vilken skola går du? Bitch, I already know. Jag kan ditt telefonnummer, adress, postadress, vad du vill, hur mycket din lägenhet kostar. Man måste kolla upp saker och ting. Har du blivit catfishad? Ja, alltså det hände mig också när jag var väldigt ung. Jag var typ 13, 12. Och det var då liksom, vi följde samma människor också. Jag och mina kompisar, vi följde den här tjejen då. Allihopa. Så jag bara, men det är lugnt, det kan inte vara catfish liksom. Vi följer samma krets liksom. Vi har samma gäng typ, fast jag aldrig träffat människan. Så vi så här snappade och så. Men sen så liksom skickade jag bara bilder på liksom föremål, så här framkamera, väggen, sängen. Men sen så skickade jag en bild på framsidan. Och det var ingen tjej. Framsidan av... Alltså framkameran alltså. En bild på ansiktet. Ja. Och det var ingen tjej alltså. Det var en 20-årig gammal man. Nej. Shit. På tal om det här med att använda någon annans bild. Chantal, det är väl någonting du varit med om förut? Jag har någonting att confess. Nu kommer det. Jag har inte använt någon annans bild, jag vill bara säga det. Men det var en tjej som skrev till mig och bara, hej, jag pratar med en kille och jag har använt dina bilder och catfishat honom. Och jag bara, okej. Hon bara, kan du snälla skicka en bild på dig med en lapp med det här namnet på? Och jag bara,
of course! Så jag bara, och jag bara, kanske gå. Alltså jag vet inte vad som hände efter det. Alltså jag vet inte om de fortfarande skriver, hopefully not. Du vet alltså, inte ens varför hon catfishar, eller varför gjorde hon det? Nej, jag blev ju typ smickrad över att hon bara, hon använder mina bilder. Jag bara, let's go, ta alla bilder du kan få. Liksom. Men jag var inte alls kritisk och tänkte så hon kommer använda de här för att såra någon. Liksom. Utan jag tyckte bara, det var en söt tjej. Jag tror det var en tjej. Hon kanske catfishar mig, I don't know. Yeah, I think it's cute, alltså. Det är inte jag också. Någon DMade mig en så här profil på en känd datingsida. Är det här du? And I was like, no. Men jag tyckte det var fett gulligt. Det är så här, om du någon gång skulle vilja träffa personen som du skriver med så kommer du med avvis märka att det inte gör så. Så här, alltså, känns det inte lite creepy då? Nej, för man också har så här, en öppen Insta, whatever. Du är ju dina bilder är ju tillgängliga. Det är inte som att du har full kontroll över dem. Men tänk att någon skriver med någon som tror att det är du. Liksom. I don't care. Tänk om de får en jätteskev bild av dig. Din identitet och säger ditt namn, då är det en annan sak. Men om de använder bilder och använder ett annat namn så... Simon, skulle du låta någon använda dina bilder? Alltså jag vet inte, alltså, jag har inte tänkt på grejen, men alltså, spontant känns det så här, lite creepy liksom. Men folk kanske får liksom annan bild, eller så här jätteskev bild av mig. Om man vänder på det då, har ni själva catfishat någon? Ja. Alla har catfishat? Jo, det har jag. Nej, men jag och min polare, shoutout Erik. Och vi var i en så här stuga, chillade, tränade bara, och vi hade tråkigt. Så vi tänkte så här, vi laddar ner Tinder och så catfishar vi så här grabbar. Grabbar också? Ja, dudes liksom. Och så vi tog den här supermodellen från Instagram som var liksom inte jättekänd men ganska känd liksom. Så vi tog alla hennes bilder typ så här och la ut på Tinder och skrev så här jättecheesy bio typ. Och swipade på alla liksom. Och efter typ några timmar fick vi liksom så här hundratals matchningar och alla gick på det typ. Så trollade vi bara dem. Ja, men jag och mina kompisar, vi skulle checka om hennes kille skulle vara otrogen mot henne. Och det här för länge sedan nu. Jag gör inte sånt här längre. Så vi gjorde ett fake-konto på alla sociala medier. Alltså det var ett jättebra konto. Vi hade fixat följare. Vi hade fixat allt. Vi följde liksom alla hans kompisar. Liksom, vi gjorde så här legit. Så här, riktigt så här legit. Så vi började snappa honom. Han snappade tillbaka. Vi var väldigt så här, liksom, på honom. Vi försökte liksom, få han att liksom, ge oss svar tillbaka. Och till slut gjorde han det. Och sen så vi säger till vår kompis det. Och hon flippade totalt alltså. Och hon flippade på också. Vänta, hon visste inte om det? Nej, hon visste inte om det. Vi skulle bara checka. Vi var inte så nära. Vi skulle bara checka liksom. Mind your business. Ja, ni 12-åringar. Vi checkar bara. Okej, var ni 12? The edge of puberty liksom. Man bara checkar. Det där var inte bara checka. Det där var dedication alltså. For real. Men om man misstänker att någon alltså, är otrogen, är det okej att göra så? Nej. Jag tror man ska konfronta direkt. Ja, exakt. Ja, men då går man och frågar. Gör man inte ett fejkkonto? Alltså, då blir det som att man går bakom den stryk också och gör det fett skevt. Alltså, om man kan vara otrogen kan man också ljuga, tänker jag bara. Alltså, så här, men jag säger inte att man ska göra det, men jag tror inte att en konfrontation alltid leder till sanningen heller. Ja. Så jag tror där får man så här weigh pros and cons. Investigate typ. Ja, typ. Bara snabbt så här, vad ska man tänka på för att inte bli catfishad? Blir en hört dance guide tutorial. Men staka upp människan typ. Staka. Man behöver inte staka. Inte staka, men liksom bara söka upp namnet och se liksom vilka bilder kommer fram. Du kan ju ta den bilden som den personen, alltså på Tinder, screenshotta, croppa, alltså kolla på Google. Och så kommer det upp alla som har lagt upp den bilden. Men så sammanfattningsvis, stalka personen, sök upp allting, få all information, bildsök. FaceTime, snacka lite, FaceTime, snabbt. Grymma tips. Och tack så jättemycket för att ni var med, guys. Bästa. Vad tycker du? Skriv till oss. Kontaktuppgifter hittar du på våra sociala medier. Och tack så mycket för att ni tittade. Hej då! Ha det bra!